Hej och välkomna till en ny säsong av This Is Us. Idag så är vi här inne i Brottarhallen och ska bjuda på några sköna klipp. Och en ny säsong av This Is Us betyder att vi höjer ribban, så nu kör vi! Jävla kul! Jävla kul! Nej, alltså jävlar, nu är det helt Det här var sjukt. Vad är det som har på kameran? Det är inte jävla tidigt. Jag har fan precis ätit. Ja, det är en bränd typ på dig. Men det är det som är hemma ätan. Jävlar vad ont jag fick i bollarna. I got a feeling. Stopp. Ladda upp inför. Lukas, var inte för nära honom nu när han äter. Han blir så aggressiv. Ett, två, tre. Tjena! Hallå! Nu tänkte jag ställa mig på huvudet här. Särra på benen. Så ska Luge hoppa mellan mina ben. Så förhoppningsvis så blir det inte krossade jordnötter sen. Testar vi nu? Pinet. Kör vi nu. Hey! Och så tar vi bort tjockmattan. Sitter du på avbrytarbänken, Luge? Ja, man får göra det alltså. Ni kan kolla här och svin runt i knät igen. Jävla knäskydd som täcker hela jävla benen som fick låna av Lians fassa. Och det var för att jag skulle göra en line in i Malmö för några dagar sedan. Och klippet kan ni se här. Var är klippet? Kom det inte? Nej. Okej, okay. Jag kom det här. Det var. Va? Fick du inte knät? Ja. Kung! Knät gick åt helvete. Nej. Jo. Nej. Ja, som vi såg så gick du ju käpp rätt åt helvete. Men fuck you. Okay. Varför du inte gjorde det? Va? Jag blir idiot. Det är ju så att nu när vi är här i Brottarhallen så trodde vi ju att vi skulle vara ensamma. Men det är vi inte, utan vi har en ljuvlig publik här ju! Ja, så här står vi med en publik. Vad heter du? Stefan. Och hur gammal är du? 12. Skulle du våga att lägga dig framför tjockmattan där borta om Liam gör en volt över? Det beror på hur mycket betalt du får. Ingenting, men du kanske dör. Nu kör vi. Ja, hur känns det då? Ska jag vara på YouTube? Ja, det är klart du ska. Nu jävlar ska du lägga dig här. Aj! Nu ligger Stefan. Framför tjockmattan där och här har vi hans underbara pappa. Ja, jag kan förstå att du är lite nervös, men du ska säga att Liam är en professionell på detta. Så detta kommer gå jävligt bra. Är ja. Ja, två, ett. Wow! Och då står vi här med Johan.
Och han ville lägga sig bredvid brussan. Och han ville också testa håret. Vad tror du detta gör? Tror du klarar det, Leon? Han lägger sig verkligen på brussan. Det är ju syskonkärlek på hög nivå detta. Det är incest familjefest. Där ligger han bort. Nu står vi här med farsan. Vad har du gjort av frugan? Ja, men luge. Nu har ju farsan begärt skilsmässa, så därför lägger han sig här. Man tänker att vi kan inte gå med den åt helvete än vad det redan har gjort. Lite skönmorsbenägen. Ja, det är lite så, men jag lovar, jag tar en hand om dig. Det är ändå din unge, eller andra om du inte det. Vad har vi då, Bertil? Ja, de får ligga skapligt snart. Det är ju lite så problem med relationship, commitment och sånt grejer. Det är Löge som är lite delaktig till dig, men fan. Han fick fitta. Hej, kameran var redo. Ja! Våldslagare redo. Publik redo. Ja, vi har sagt det åtta gånger. Håll käften. Tror jag två, ett kör. Hur känns det då? Jävla mamma kolare. Åh! Jag vet inte hur länge vi ska...